skämmas egentligen, men... Farfar hyr ut lägenhet och hus, så vi får välja varje år vad vi vill ha. Men i år har vi faktiskt valt lägenhet, för att det är så bra, alltså det är så bra läge när du ska gå ner till stranden och allt. Men vi har skittråkigt gärna, alltså vi kan spela hög musik, det kan vara ner 3 på natten, de bryr sig. Alltså verkligen skitsamt, bara ett högst upp bord, typ en 90-åring. Det bor typ 18-åringar i huset som jag brukar softa med, och du vet, så chilla kallt, mannen. Bara gå långt och med, mannen.